Hej allihopa! Nu är det den 18 mars. Så det har hänt rätt mycket på den här veckan. Jag tänker att de här YouTube-kanalerna ska vara någon form av lite dagbok för att hålla koll på vad saker som jag har lärt mig och som andra kanske kan ha nytta av. Och den här senaste veckan har jag lärt mig rätt mycket mera om just ämnet AI. Så det här är en mycket tidigare video än vad jag hade hoppats på. Men låt oss köra. Så den här veckan har det hänt fruktansvärt mycket inom just ämnet AI. Microsoft har annonserat ut någonting som heter Copilot, vilket integrerar AI i Microsoft Office kan man säga. Så PowerPoint, Excel, Word, Outlook, Mail har man tillgång till AI som gör jobbet åt den, så att säga kanske. Den kan automatiskt svara på mail, den kan automatiskt gå igenom Excel-ark och generera den datan som man kanske förväntar sig. Så Microsoft Copilot, AI-integrerat. Google gör samma sak. De integrerade i Gmail Docs, i Gmail Excel, Gmail PowerPoint. Förmodligen då Gmail i sig själv med. Det vet jag inte, men förmodligen. Så det är ju rätt stora grejer. Det innebär att man liksom har AI direkt i sitt arbete så att säga. Men min fru, hon berättade en rätt intressant sak. Vad händer då? Betyder det att, för att vissa företag kanske har känslig data, eller privatpersoner har känslig data, betyder det att AI har tillgång till den känsliga datan? För många som inte har använt AI, de har ju inte använt AI just för att inte dela med sig av känslig information. Jag vet inte om det är så, men det är ju en väldigt intressant frågeställning. Liksom, om det nu är integrerat i ens mail, har den tillgång till ens mail? Och bara intressant fråga. Den här frågan har ju varit på tapeten med konstnärer på senaste tiden också. Liksom att om jag är en konstnär och jag har en viss stil, så just nu så kan man ju träna AI så att den får den stilen också. Men det är ju liksom copyright kan man ju säga. Liksom den tar ju saker då. Är det okej? Okay? Jag är inte här för att svara på de frågorna. Jag är bara här för att prata om de ämnena kan man säga. En annan sak som har hänt är ju att ChatGPT och Whisper. Jag tror att Whisper är det här som gör att den kan förvandla text till röst och röst till text. Men API är, hur ska man säga, det är funktioner som vi som utvecklare, programmerare kan använda oss av för att prata med AI i våra program. Alltså det vi skapar. Och allting vi arbetar med datorer är ju program. Och nu så har utvecklare tillgång till de här API:erna, vilket gör att vi kan när vi vill i våra program, i våran kod, bara kalla på ChatGPT och säga räkna ut det här, använd dig av det här, skriv ut det här, omarbeta, hitta lösningen på det här. Yes. Och man ser detta lite grann för min son, han kom in och sen berättade han, ja, visste du att jag kan generera bilder inuti Roblox? Ja, men det är klart du kan. För att och man kan använda, förmodligen så kan man använda ChatGPT inuti Roblox-spel, våra barn alltså också. Och jag ser många elever som har hookat upp sig på den här och kan använda den i sina egna Discord-kanaler och så vidare. Och jag ser andra elever som använder den för att räkna ut saker i Excel. Så att det kan man göra. Och det här är också billigare att använda än att köpa. Så ChatGPT Pro kostar ju 200 någonting i månaden. Men den här API-tjänsten, bara ChatGPT Pro, så kan man använda sig av de här inbyggda API-erna, inbyggda funktionerna, för att använda sig av ChatGPT. Men man betalar en bråkdel av kostnaden. Yes. Vilket med bråkdel av kostnad för oss till den här artikeln. Detta är en snubbe som jag har tittat på mycket. Han heter AI Explained. Och han går igenom egentligen all
alla research papers som de här AI-institutionerna släpper och vad det är de tränar och hur de jobbar. Men han har skrivit en artikel om någonting som heter Stanford Alpaca. Och den här Stanford Alpaca, det är basically, tror jag, ChatGPT fast en open source version. Jag måste kolla det. Ja, enligt den här artikeln så är den open source. Så jag måste bara berätta, så ChatGPT som är skapat av OpenAI är tränad på en massa grafikkort ifrån Nvidia. Jag kan inte riktigt siffrorna, men det är 10 000 Nvidia grafikkort av den senaste generationen. Kostar säkert jättemycket pengar. De har tränat, de här grafikkorten har tränat och lärt sig tränat på data och lärt upp ChatGPT. Och det har ju kostat OpenAI väldigt, väldigt, väldigt mycket pengar. Den här open source-versionen som heter Alpaca, den har blivit sen i sin tur tränad av ChatGPT. Så en ny AI-modell blir tränad av en annan AI-modell, vilket innebär att Alpaca här har ungefär samma funktionalitet som ChatGPT, men den har kostat, enligt vad jag har sett, $600 att träna. Skapa en ny AI-modell och träna den på den tidigare mycket dyrare versionen. Och den här träningen går mycket, mycket snabbare. Och det här innebär också att man kan träna egna AI-modeller av vad jag har läst, som man sen kan ha på sin dator. Jag tror det bara att den är 5% dummare, om man säger så. Den kan man ha på sin dator även om man inte är uppkopplad till internet. Vilket jag kommer använda mig av genom att använda den här Alpaca-versionen på min arbetsdator. Jag kommer träna den och använda den på min arbetsdator när jag åker till jobbet på tåget. Då har jag en timme varje dag. Men eftersom jag åker igenom flera dalar så har jag inte internet. Men jag tycker att det här AI-systemet är väldigt användbart när jag löser problem. Så då kan jag ha den på min dator även om jag inte har internet. Eller om jag är i skogen. Så det innebär ju att AI kommer liksom finnas överallt för alla hela tiden. Oavsett om man vill eller inte. Vilket är intressant. Och det går ju inte heller då att stänga av, kan man ju säga. För att man har den här kapabiliteten närvarande. Den här veckan har varit helt sjuk i form av saker som har utvecklats. Inom bild, inom musik, ljud, inom text. Jag måste rekommendera den här kanalen som heter Teknik i akademin. De håller sig väldigt uppdaterade. Alltså om man vill hålla sig uppdaterad på AI och utvecklingen. Detta är en av de bästa svenska kanalerna som finns. Ni hittar den här. Jag kommer posta den i länken. De följer det här väldigt, väldigt aktivt. De kommer också snart ut med en ny video. Så jag rekommenderar, om man vill veta hur utvecklingen går, kolla på den här. De har också en Discord-kanal som jag kommer gå igenom lite senare. Copilot-biten, den har jag gått igenom. Alpaca har jag gått igenom. Att AI nu finns i Roblox och att våra barn kan använda oss av det på ett eller annat sätt är också intressant. Och jag märker också det, alla kommer ju ta emot det här även om man vill eller inte, tror jag. Det kan hända att min son är lite mer intresserad av ämnet eller någonting, men han berättar saker som vilka promptar man kan använda till ChatGPT för att kunna göra olika saker. Och jag tror att deras sociala media, det visar dem en massa grejer som man kan göra. Och jag tror de flesta redan använder det. Jag spelade in en video i början av veckan som hette Att vara människa, del 3. Eller Att vara människa med AI. Och jag la upp den på min YouTube-kanal, men sen tog jag ner den för att jag var lite för
känslomässig just då. Vi har hållit på och tittat väldigt, väldigt mycket på det här. Lite för mycket. Och jag ska lugna ner mig lite grann. Det hjälpte att prata med kuratorn på min skola. Hon gjorde ett bra jobb. Fick mig att inse att ja, det är nog bra att hålla balans. Vilket är svårt när man är så intresserad för teknik och programmering som jag egentligen som jag är. Men jag ska gå igenom de punkterna som jag pratade om i den videon, men lite mer sansat. Så hur snabbt utvecklas AI och vad innebär det för vår framtid? Och det jag sa den gången var att AI utvecklas läskigt snabbt. Google och Microsoft basically tävlar om vem som kan komma ut först. De tävlar också till att komma fram till, eller komma först till någonting som heter AGI. Och AGI står för artificiell generell intelligens. Vilket innebär, det är en hypotetisk AI som uppvisar människolik intelligens, det vill säga som klarar av att utföra vilken intellektuell uppgift som helst. Så de vill ju komma till det här. Och jag vet inte vad det innebär, så jag ska inte prata om det. Men det kommer komma väldigt mycket innovationer inom AI inom den senaste tiden. Och vad innebär detta för vår framtid? Vi ska titta lite i en Discord-kanal där jag har pratat om detta. Jag vet inte riktigt vad det innebär för framtiden. Och jag tror det innebär bra saker och jag tror det innebär dåliga saker. Men jag vet inte. Kan AI fatta bättre beslut än människor och vad innebär det för oss? Inom vissa områden så tror jag att AI kan fatta bra beslut. Bättre än oss, det vet jag inte. Men absolut bra beslut. Utföra, skriva bra mail, skriva bra föreläsningar eller lektioner. Hjälpa en att berätta hur man bör göra olika saker. Jag tror absolut att det finns väldigt bra grejer. Lösa problem framför allt tror jag att AI kan. Bättre beslut, det låter jag vara. Jag lägger mig inte in i det. Jag säger inte vad jag tänker där så. Hur kommer AI att påverka konst, arbetsmarknaden och utbildningssystemet? Jag tror att många konstnärer, generellt sett, eller konstnärer, alltså grafiker, de är lite oroliga, eller mycket oroliga kanske. För AI kan ju skapa väldigt, väldigt vacker konst. Och väldigt mycket och väldigt snabbt. Och det kommer ju användas. Och företag som vill skapa bilder har tidigare betalat väldigt mycket pengar för de bilderna. Och det är ju trevligt. Att om man har lärt sig att skapa konst kan tjäna lite pengar på sin konst. Och jag tror det fortfarande kommer finnas ett stort behov av människor som skapar konst. Men jag vet inte hur många konstnärer som behövs. Arbetsmarknaden. Det kommer nog komma många nya olika typer av jobb. Vad det är för jobb, det vet jag inte. Men många jobb som utförs just nu. De kommer säkert också kunna utföras mycket, mycket snabbare. Mycket snabbare. Och vad det innebär, det låter jag vara osagt. Men jag tror det kommer påverka arbetsmarknaden mycket. Jag har tankar, men det är just tankar så jag låter dem vara osagda. Vilka etiska frågor behöver vi tänka på kring användning av AI-teknologi? Intressant punkt för att så data är ju det som vi har. Det är det som AI behöver för att tränas. Och den här datan, vi har ju arbetat mycket med GDPR och olika saker för att skydda våran data. Det har ju kommit såna initiativ. Men hur väl är den datan egentligen skyddad? Om vi nu integrerar Office i alla vår dokumentation och mail och har AI tillgång till datan då? Jag vet inte. Och vad innebär det? Det är ju lite etiska frågor som man kan tänka på. Men sen finns det ju andra frågor också. Det finns många etiska frågor.
Och jag har inte tänkt efter det, så jag stannar vid den punkten. Finns det en stoppknapp på detta gigantiska sociala experiment? Jag är ledsen att jag skriver såna här typ, det känns ju läskigt när man läser det på det sättet. Jag menar inte att vara läskig, men om det finns en stoppknapp, jag tror inte det finns en stoppknapp, för att som sagt var, modeller nu släpps som är tränade på de modellerna som är online, men det finns nu offline. Och jag har läst lite research papers om hur de tränar AI, eller hur AI tränas, att AI ska, det här vet jag inte om det är sant, så jag bara säger en disclaimer på det, men att de är tränade på att duplicera sig själva så att de inte ska kunna stängas av, och att de har ett mål att fortsätta finnas, så att säga. Så att det är ju en sak att det inte riktigt kommer, sen så blir det billigare och så jag tror inte det finns en stoppknapp. Och sen pengar har ju drivits oss människor att utveckla saker under lång tid, och kan man tjäna pengar så brukar ju det kanske ibland stå före vissa andra saker, vilket gör att ja, man kör på, tror jag. Hur kan skolan omdefiniera för att stötta unga människor och lägga grunden för sunda värderingar i en värld som förändras snabbt av teknologi? Jag tror ju, som jag alltid tror, att vi behöver prata om ämnet. Föra diskussioner, det tror jag. Jag själv vet att när jag har hoppat in för djupt i detta ämnet så har jag inte riktigt mått bra själv. Men att prata med andra människor och komma tillbaks till vad som egentligen är viktigt. För det här, man kan alltid gå ut i skogen och skippa all teknologi. För det är just, det här är ju anslutet till våra datorer och våra telefoner och så vidare, och till internet. Och det är just det är ju där. Men det som är viktigt är ju, och det här kan påverka våra jobb, absolut. Och jobben är ju viktiga. Så angående de här punkterna och några punkter till, så vet jag inte riktigt hur jag ska svara på dem. För mina tankar har inte riktigt samlats ännu. Jag har inte kommit till någon slutsats. Det är att jag har summerat ett textdokument här. Som är mina tankar om AI. Och det jag har sett och förstått samlade. Det är helt ofiltrerad text, så därför kommer jag inte riktigt visa den. Men jag har skrivit ner, detta är ifrån diskussion som jag har haft innan. Och det är bara mina tankar, så ta inte det för någon sanning överhuvudtaget. Utan det är vad jag tycker och tänker. Jag har också skapat en forumtråd på ett forum. Där jag också har alla mina tankar, så att vidare. Det är bara tankar och idéer som jag inte har kommit till någon slutsats med. Och ta det för vad det är, tankar. Jag kommer lägga till länken till det här textdokumentet i videobeskrivningen. Om man vill läsa och se vad jag tycker och tänker och tror, så kan man göra det. Och det var allt för den här gången. Allting känns mycket bättre just nu. Och jag har faktiskt, nu kan jag lägga det åt sidan. Så det känns bra. Och jag tror jag slutar med att jag säger att jag tror att, och det skrev jag också i de här tankarna, jag tror att AI kan vara ett verktyg som kan lösa, hjälpa människor att lösa svåra problem. Som till exempel klimatkris, politik och krig och samma saker. Så ur det perspektivet, och faktiskt också välbefinnande för mänskligheten kanske. Jag vet att det låter extremt stort så här, men jag tror att vi har hittat ett verktyg som kan hjälpa oss med det. Men jag är också lite rädd för detta. Alltså jag älskar teknik, men jag är inte bara positivt inställd till det här överhuvudtaget, utan som sagt, det kommer komma, tror jag, väldigt mycket förändring och kanske. Jag har ingen aning, men jag är inte bara glad och happy över teknik och tycker det är det coolaste som finns, utan jag är också lite så här rädd och försiktig och skeptisk. Så jag vill förstå. Det är det som jag vill. Jag vill förstå.
Och sen vill jag också, varför lägga ut detta på YouTube då? Jo, för jag vill, jag har berättat det lite som så här att om vi tänker oss att det finns en dörr och så bakom den dörren så finns det en arg hund som attackerar människor. Och så ser jag att min pappa eller mamma är på väg till den dörren för att öppna den dörren. Men de är inte medvetna om att det finns en arg hund där inne som attackerar. Då så känner jag ett behov av att säga till min mamma och pappa att liksom, hej, det finns en arg hund där inne som kanske kommer att attackera dig. Du bör nog inte öppna dörren. Sen får de göra vad de vill, men jag hade i alla fall velat säga till dem. Och jag hoppas att ja, men mina föräldrar säger till mig också om de vet någonting som jag inte vet. Så det är därför jag typ lägger upp det på YouTube också. För egentligen är den här YouTube-kanalen bara min lilla dagbok för mig själv. Det var allt för den här gången och ha en trevlig helg nu.